Goddagens! Alltså varför ska jag göra så svårt? Det här är varför man ska göra uppgiften varje dag, Johanna. Reminder. God morgon, goddagens, god eftermiddag, god kväll. Beroende på när du kollar på det här. Som sagt, jag tänkte att ni skulle få följa med mig och Kim ut på en liten skogspromenad. Och halka runt. Det lär ju vara asmycket is, men... ni får hänga med oss ute i skogen och så tänkte jag att ni skulle få lära känna this girl lite bättre. Yay! Häng med! Sitt! Bra. Ska du springa med pinnen? Hoppa ner! Okej. Som ni redan vet så heter jag, eller som ni kanske inte vet det. Jag kanske aldrig sagt det. Eller jag heter det på YouTube också. Och på min Instagram så heter jag ju faktiskt bara Larsson Larsson. Men jag heter i alla fall. Jag heter inte Larsson Larsson. Jag heter Johanna Larsson. Jag bor i Skellefteå. Inte Skellefteå. Det stavas Skellefteå, man kanske säger så. Men vi här i Skellefteå. Vi säger Skellefteå. Jag har bott här typ i 10 år nu tror jag. Om kanske ännu mer. Jag är dock född i Östersund. Oska typ. Eller det måste vara en lastbil. Det är vinter, det är oska inte här då. Jag är 26 jordsnurr. Jag blir 27 i april. Vilket innebär att jag är en vädur. Just nu så pluggar jag till online video creator. Men i vanliga fall så har jag jobbat som arbetsledare åt min pappa, Misu AB. Stolt sponsor. Sen så har jag faktiskt hunnit med ganska mycket. Alltså jag har pluggat 1 år till civilingenjör. Jag har pluggat till socionom. Inte gjort klart något av det här. Anledningen till det är att jag inte liksom har hittat rätt. Alltså det låter jätteflummigt. Men jag känner verkligen att den här kursen som jag går nu. Den känns verkligen så himla bra. Annars, vad jag gillar att göra på fritiden. Förutom mina hästar, som jag tänkte lite berätta mer om. Eller min häst, så älskar jag att gå promenixer med den här. Kim. Mm. Jag älskar att äta god mat. Alltså, lyssna nu, för jag äter. Jag gör det inte själv, jag äter god mat. Och så sen, så tycker jag om att skratta och ha kul. Så det är väl liksom det jag gör. Annars så är jag en... YouTube, Instagram och TikTok-nörd. Alltså jag älskar att kolla på det. Alltså jag försökte lära mig TikTok-dans. Det gick ju inget vidare. Alltså jag kommer inte lägga upp den. För alltså det var... jag måste nog träna lite till. Och om jag fick drömma om att en sån här dold talang som jag skulle vilja ha, så skulle jag vilja kunna sjunga. Alltså det är så här, jag älskar att sjunga. Älskar att dansa. Brukar ibland, om jag har... feeling, så kan jag dansa bugg eller foxtrot, det är askul. Ja, men jag kan ju berätta lite mer om min häst som då heter Rex SVB. Han är en vallack född 2011 och han köpte i april i fjol, så jag har inte haft den jättelänge. Innan han kom till mig så har han tävlat upp till 1,15 i hoppning tror jag. Tränade lite högre och han har gått det som sagt som hopphäst fast där han har en dressyrstam. Så det är lite kul. Nu när han kom till mig så ska vi tävla dressyr. Det är liksom våran grej. Och det är det jag känner att jag brinner för. Men sen tycker jag om att utmana mig själv. Då utmanar vi oss genom att hoppa. Helt enkelt. Så vi har varit med på lite hoppträningar. Och han har fått guida mig jättebra genom det. Och jag tänker att hoppning är ju en bra... alltså det är ju en bra träning. Alltså för att de ska bli spänstiga. Och de ska bli liksom bygga lite styrka och sånt där. Så jag tror att det är ett vinnande koncept att fortsätta med det. Ja, jag vet inte. Jag hoppas att ni ska vilja följa mig här på min YouTube-kanal. Även på min Instagram. Lägger jag också här. Så kommer jag fortsätta lägga upp lite så här vloggar och lite filmer. Och jag hoppas att ni vill följa oss här på min YouTube-kanal. Ni är alltid välkommen att ställa en fråga. Om det skulle vara något ni funderar över. Eller om ni bara vill heja lite extra på oss. Eller om ni vill kommentera att jag ska kolla på er YouTube-kanal eller någonting. Vi kör, helt enkelt. Ni får komma och få följa mig här. Det blir jättekul, eller hur? Ja, jag tror det.